Hej och välkomna till vinylpodden. Som ni ser är det lite tomt här. Det är bara jag. Det är för att Isak inte kunde komma idag. Fast nu är det positivt att nu kommer vi kunna fokusera på skivor och bara skivor. Det ser jag som ett framsteg. Det kommer bli musikalig skivor. Kanske några små skivor. Tjena! Isak! Hur är det med dig då? Det är bra, visst. Ja. Ta en kaffe. Spela in vinylpodden. Ja, okej, visst. Det funkar. Kan jag sätta mig här eller? Absolut. Några skivorna har... Jag har ju... Den här känner ju du till. Ja, men det här är jag också i hyllan. Det är inte bara att Nålberg bröderna som har den i sin samling. Det är inte så jävla mycket att skryta om, faktiskt. Fan kaka. Halväten, men visst. Jag är inte här för vinylpodden i alla fall, så det, men visst, vi får överslag i alla fall. Jag vet att du är fortfarande på in good terms med båda bröderna, men jag är en grej. Jag är ju delägare. Man förstår ju att du är lite sur på dem för att du inte blev delägare. De såg ju potential i mig. Ja, men... Ja, hur går det med rättsfallet då? Just det, var det jag kommer inte få prata om. Det i alla fall, jag har samlat in lite bevismaterial, filmat. Jag bland annat pratade med Jan. Jag ringde honom till på hans kontor. Jag kan inte berätta för mycket om detaljerna, hela kärnan i det som jag samlade in. Men i alla fall, jag filmade samtalet och vi pratade lite om kontraktet. Vi kom inte fram till så mycket. Han är en svår nöt att knäcka. Allt jag säger, men det... Jag har blivit rådd av bröderna Nålberg att inte diskutera det här på kamera. Sammanfattningsvis kan man ju säga att det skrevs... Nålberg så att advokaten skriva två olika kontrakt. Och att det ena skulle gå till Isak och det andra skulle gå till... Det är lite min utgångspunkt också, för i och med det här två olika kontrakt så har jag pratat om det här med Jan, men för att göra en lång historia kort, det är bara... Kontraktet är inte giltigt. Ja, men det var ju som det som var poäng, bröderna Nålbergs poäng, att de ville att det skulle vara två kontrakt för att det skulle bli liksom lite... Ja, Jans anledning var att det skulle vara personligt anpassat. Men där i ligger deras stora misstag. För nu kan jag frigöra mig, förhoppningsvis, om alla förhandlingar går som smort. Så kan jag... För det här kontraktet kan liksom gå upp i eld. Men det... Och inte liksom att hela situationen blir värre, men kontraktet bara, det försvinner. Nej, men alltså, det, på det viset är det att det blir som kryper på när man har två kontrakt. Prat skivor. Ja. Går du inte med nylpodden utan dem, eller hur? Då får du nylpodden utan Isak också. Som vi hoppas är kvar i två år. Kan du prata om... Berlania. Ja, Dreamtime av Tom Verlaine. Vad är det med kaffet? Smakar surt. I'll say. Tom Verlaine, Dreamtime. Väldigt utsökt album för... Det är lite mer välrefinerat än de tidigare jag gjort med bland annat Television. Och det här... Jag ska inte säga att det här är en sådan bra entry point för att komma in i artisten som är han, Tom Verlaine, för den musiken som han skapar. Och det här albumet är ett av många som han har gjort, men just specifikt detta album är ju också... Sätt dig ner i lördagssoffan och ta en lyssna på det här albumet också. Jag får säga, nej, vänta. Jag ber om ursäkt för vad jag sa om kontraktet. Alltså det var, så här, det var inte medvetet, utan det var ett misstag att det blev två kontrakt. Det var inte medvetet gjort av bröderna Nålberg. Okej, jag missförstod. Det låter vi rätten bestämma. Men i alla fall, här är det. Nu vill jag visa den, inte minst sanna, men mörka sidan av Nålberg AB. Här, här kommer ett klipp här har spelat in. Det finns ingen mörk sida, det finns inga mörka. Här är den har jag spelat in. Kommer den.
Hej, Isak Sandgren här. Känd med spelare i Vinylpodden. Här i syfte att jag filmar detta för att jag kommer om ett ögonblick ringa Jan Nålberg från Bröderna Nålberg AB i syfte av bevissamling inför rättegång. Och det här kommer att behandla frågor om kontraktet som ni redan säkert har talat om. Och det är mer eller mindre, ni kommer få se vad jag talar om. Okej, jag ringer nu. Nålberg AB, Jan Nålbergs kontor. Hej, vem pratar jag med? Jan Nålberg. Ursäkta? Vill du prata med Jan? Ja, jättegärna. Skulle du kunna koppla mig till honom? Absolut, vad är ditt namn? Mitt namn är... Säg Isak, han kommer förstå vad detta handlar om. Jan Nålberg, Nålberg AB. Hej Jan, det är Isak. Ja, men tjena Isak. Ja, hej. Vi kan skippa formaliteterna. Du vet säkert varför jag ringer. Precis. Det var ju så här va, att du skrev på kontraktet. Men då var det så att du läste inte det reviderade kontraktet som mitt legal team hade. Nej. Jag läser, och det är det jag menar. Det här var alltså inte det reviderade kontraktet. Ni har skrivit in mig på 2 år. Och det är inte vad jag signed up for. Så att säga. Ja, men det var ju det mitt legal team fixade. Ska det vara 2 år? Nej, men du kan säga det, men det där kommer inte att hålla upp. För jag vet att det är det gamla utkastet av kontraktet som jag skrev på. Nej. Det är en null and void. Mitt legal team skickade ett utkast till alla inblandade. Du, mig och Ludvig, det vill säga. Och vad har Ludvig sagt om det här? Jan Nålberg, mitt legal team och... Så de andra delägarna och det, i Enterprise. Och Ludvig Lind fick samma kontrakt. Skrev på samma kontrakt. Nej, men du vet ju. Du förstår ju det här kontrakt. De är personligt anpassade. Nej, det är inte det jag menar. Jag har fått höra en annan sida av myntet från Ludvig. Det är ju delägare, så han får ju ett annat kontrakt, så att säga. Men okay. Det är ju stora drag samma sak när det gäller Vinylpodden, Vinyl Posting, registrerat varumärke. Du, Jan, cut the shit. Svara på den här enkla frågan. Vilken version av kontraktet skrev jag på? Du skrev på kontraktet. Det är allt jag har att säga till dig. Tack för svaret. Nej, men alltså, jag börjar... Alltså, Isak, nu lyssnar du på mig här. Alltså, jag förstår att du är ung och... Där har ni det. Allt jag ville ha sagt. Och vi är tillbaka. Nu ska jag prata om Garden in the City av Melanie. Snygg. Det här är lite flower power, om man säger så. Det är lite... Men mest är nog den här känd för People in the Front Row, eller som de flesta nog känner till, en sån nosebleed section av Wu-Tang Clan. Jag tänker att jag kan gissa och spela lite. Ska du spela? Jag kan spela upp den, jag tycker den är riktigt slaglänga. Lite dammigt här, det är länge sedan strun här verkligen användas. Det är riktat mot er. Okej.
alltså Norberg, ta hand om era saker. Och det är inte ens en jab på er, det är bara, det här är folkvett. Och då är det ju som, då är det lite reklam för Simon & Garfunkel på Sweden. Ja, då kan jag ta och spela lite härlig musik. Så fram emot det är hon Melanie gör bäst. Sätt henne. Bland annat hennes ambitiösa sätt att skapa musik. Du spelar faktiskt musiken. Det är YouTube kommer märka det där, alltså. Nej, men vi tar bort det i post, in editing. Okej, visst. Inte för att jag är lite på hejarydes från min nypodd, men det är ändå... jag sitter ju här och spelar in det, men det, du förstår grejen. Men jag vill ändå liksom få ut det bästa av det här. Mm, du tycker du kan lagen, du. Det är inte upp till mig, vi är vanliga människor. Vi är bara här för att luta oss tillbaka och se hur det här utvecklas. Jag tycker bara att vi kunde hjälpa mycket om lagen. Liksom, han har allt om kontrakt, verkar det som. Jag går ju privatjuridiken. Du kan allt om fair use och då kan så jävla mycket lagen. Du vet att det här är en verkar som en recension och då får man ha andras musik på. Det är dags för mig att gå nu. Alltså... Lägg upp kaffe som bröderna Nålberg har sponsrat. Hälsar Jan att det här är hans sista dopardag. Jag dricker upp mitt kaffe, ja. Men det var allt med vinylpodden. Tack för mig, vi ses nästa vecka. Material för mig att ta med till rätten för att fastställa min sak, för att ha alla konkreta bevis som förväntas av mig från, det är ändå respektabelt det jag gör för att stödja min sak och för att även för att få en insikt i hur liksom hur jag kommer vinna det här fallet, men grejen är, det här kommer utan en tvekan visa min skyldighet till att för att jag ska lyckas med det här helt enkelt. Så jag har bjudit in en anonym så här som jag ska bekräfta allt det här med. Och vi har valt att inte fastställa din identitet. Så är det. Bröderna Norberg kommer inte få veta om att jag säger det här, va? Precis, och jag gör det här helt för din säkerhet. För vem vet vad Norberg-bröderna har i bakfickan. Så det, vi jobbar lite med säkerhet här för att det var på den säkra sidan. Tack för att jag får vara här. Jag har förstått att det har varit missförstånd som har skett angående kontraktet. Och som jag har förstått det, du är alltså också anställd under Norberg AB. Jag är på en hög position inom företaget. Precis, som jag har förstått det, så du är en av delägarna i detta. Jag kan inte kommentera på specifikt på vad positionen innefattar. Jag förstår. Jag respekterar det. Det enda jag kan säga är att jag är en hög position och att min expertis ligger inom mediaavdelningen. Mm, precis. Så du är erfaren av vad det handlar om. Du har haft direkt kontakt med och förhandlat med Bröderna Norberg. Det är korrekt. Så är det. Och det är, vi tänkte skriva specifikt om det förnyade kontraktet som Bröderna Norberg har gått ut med. Och det är, vad är din, vill du berätta lite ungefär, inte för att avslöja för mycket, men i korthet vad ditt kontrakt bestämmer, det du har skrivit under? Mitt kontrakt säger att jag ska vara med på, mitt kontrakt säger att
gå på 2 år. Men om jag har gjort 2 säsonger av vinylpodden så har jag rätt att upphäva kontraktet när jag vill. Säg inte att du är på vinylpodden för då din identitet och stryker med direkt. Visst kommer det så här. Ja, sådär. Mm, ja. Mm. Det är så att efter två säsonger av en av mediaserien, Nålbergs mediaserier har gjorts, så har jag rätt att upphäva kontraktet när jag vill. Men det kommer upphäva sig själv efter 2 år. Så, som jag har förstått det rätt, du har bindningstid på 2 år? 2 säsonger har jag, alltså att jag bestämd bindningstid att jag måste. Det är det de förväntar av dig. Ja, men 2 år gäller kontraktet, fast efter 2 säsonger får jag se upp det när jag vill. Ska se, och är du medveten om att det nu finns 2 versioner utav detta kontrakt numera? Det vill säga att det finns en ny reviderad och det finns den gamla kontraktsformen. Som jag förstod det så gjorde de 2 kontrakt. Mm. De reviderade, det gamla kontraktet sa 2 säsonger. Det var inte likadant som mitt, för det sa inget om 2 år. Det sa bara att du måste göra 2 säsonger av vinylpodden. Men sedan var det så att hans advokater reviderade kontraktet och gjorde en som sa 2 år. Och det syftet med det var för att det skulle ge tillräckligt med spelrum för dem för att kunna för att de ska kunna få mer liksom tid av liksom din arbetskraft för mindre lön. Precis så, och det är ungefär så bemanningsföretaget Nålberg funktionerar, med ett finare ordval. Ja, som jag förstod det så är du anställd av bemanningsföretaget för att kunna hålla nere din lön. Mm. Och då är du anställd i bemanningsföretag och då skickar dig till Nålberg Media. Mm, i korta drag. Och det är en metod som de använder för att kunna hålla ner lönerna på sin arbete, genom att de anställer dem till sitt eget bemanningsföretag och sedan skickar de ut det till sina dotterbolag. Jag är glad att du tar min sida i detta i så stor utsträckning. Och jag men det slutgiltiga saken som jag vill diskutera, jag vill få kort svar på. Det finns, du instämmer, det finns 2 versioner av detta kontrakt. Ett gammalt, ett nytt, reviderat. Ja, men som sagt... Inga vidare frågor för detta. Som sagt, tack så mycket för... Som jag sagt så tycker jag... Som för... sagt! Så tycker jag inte att... Så finns det inget olagligt i det här. Jag vet att du har tagit till rätten som om att de har begått något brott. Men det har de... Det tror jag inte att de har. Det står jag fast vid att det här är ett... Det här är helt lagligt. Det kanske är oetiskt, men det är... helt och hållet inom lagens gränser att göra så här. Mm. Men tack för din tid då. Tack, det är jag som borde tacka dig. Ja, men ha det bra. Ha fortsatt trevlig kväll för din del, inte minst för din del. Och så jag kommer, det här är jag lättar på hjärtat. Och jag kommer vara helt anonym, va? Absolut.